att allt är superbra med er. Och varmt välkomna tillbaka till kanalen. Har ni saknat mig? Jag har saknat er. Så kul att se dig här på kanalen igen. Idag så frågasätter jag lite vad jag tittar på egentligen på internet. Och varför jag söker på vissa grejer på internet. För att det här är lite udda. Jag vet att jag är udda som person. Jag är jätteudda. Och det heter taco, inte taco. Så att jag egentligen har hittat det här som den udda person jag är väl inte så jättekonstigt egentligen. Men idag så ska vi kolla på 13 av världens mest udda och ovanliga havsdjur. Detta är lite galet faktiskt. Och tycker du att jag ser trött ut idag så är det för att jag är trött. Okej, jag har börjat skolan igen och jag går upp tidigt igen. Och vi har tentaföreläsningar. Det första vi gör, så att jag är lite trött. Jag lever typ på kaffe och det är därför jag är lite hyper. Okej, yay! Så innan vi drar igång, glöm nu inte att prenumerera på min kanal. Jag lägger upp nya videos flera gånger i veckan. Och har du missat min senaste video så är den självklart länken i beskrivningen. Men nu kör vi igång. Och det första havsdjuret som vi ska titta på är den här. Det här är en blobfish. Det här havsdjuret, fisken, lever utanför Australien och på närmare 600 till 1200 meters djup. Den trivs långt ner. Och är det bara jag eller ser den här lite mänsklig ut? Den har den där stora gubbnäsan och de där ögonen och en sur mun. Det här ser ut som en människa som har en lite dålig dag och är lite äldre. Som man speglar i film typ. Eller är jag galen? Nästa havsdjur som vi ska titta på tillsammans är den här. Det här är en sjöpenna. Och frågan är mig så tycker jag att den här ser lite ut som ni vet de här gamla fjäderpennorna som man hade förr i tiden. Den är inte särskilt ful. Den är lite charmig faktiskt, men jag tror inte att fiskarna använder den för att skriva precis där nere på havet. Men det är ju skönt att de har möjlighet i alla fall. Nej, det var ingen som fattade det skämtet, nu får jag ge mig. Det här djuret visste jag att det fanns. Jag visste det. Men jag tycker fortfarande att den är läskig och jag blir fortfarande lite rädd för den. Och jag undrar varifrån den har fått sitt namn. Det jag snackar om är det här. Det här är en havskatt. Och då kan jag säga så här att den här katten är inte farlig. Om den inte känner sig hotad. Så hotar man inte den här havskatten så kanske man vill ha den i sängen och kela lite. Jag tror dock att jag föredrar Harry och Bobby före den. Det här är det coolaste djuret, om ni frågar mig, enligt mig i hela den här grejen. Det här är en val som har parat sig med en enhörning och gjort ett barn. Och från det här barnet blev det här. En narwhal. Alltså den här är så cool. Om enhörningar hade funnits på riktigt så är det så här den här har blivit till. Eller så är det den här som har funnits, men man tyckte inte att den här var lika söt att göra sagor av. Så man bytte ut valen till en häst. Det kan ha hänt. Sen så finns det en otroligt häftig fisk som är otroligt snygg om ni frågar mig. Och påminner lite om en snygg balklänning. Det är den här. Så här ser den här ut när den här känner sig hotad och inte alls. Älskad, så kan man väl säga. Det här är en flygknot. Och den ser ut som en helt vanlig abborre. Kanske inte abborre, men en helt vanlig fisk. När den inte känner sig hotad. Den kanske alltid känner sig hotad och jagad. Och alltid är så här fin. Who knows? Är det bara jag, eller har den här krabban parat sig med en apa? Eller en hårig spindel? Ni ser det också, eller hur? Det här kan nog vara den coolaste fisken som finns. Men också ack så inte lika vacker som den förra fisken. Det här är en stenfisk. Ja. Om den vill så kan den se ut som en sten. Det kan jag med, kolla. Det här kan vara något av det läskigaste som finns. I alla fall något av de läskigaste djuren i den här lilla historien. Det här är en haj. Och bara hajen är ju läskig, det vet ju vi allihopa. Men det här är en trollhaj. Den ser ut så här. Men den kan också se ut så här. Det är någonting som har blivit lite fel. Den är jätteläskig. Om de vanliga hajarna är läskiga för att de har så mycket tänder så är den här läskig för att den ser ut som lite troll och har någon delfingrej i pannan. Blah. Och så snabbt gick det för lilla Miss Johansson att ändra sig. Jag tror att den här är läskigare. Det här är en kråshaj. Ja, det ser typ ut som en fisk som parat sig med en sjöjungfru. Och vips har det blivit en hajfiskfru. Bara jag som tycker den är lite creepy. Den här fisken, det känner jag igen. Endast om en anledning och det är Hitta Nemo. Du kan inte ta mig, du kan ta mig. Kom och simma med mig, du kan ta mig. Jag ska berätta det att de jagar ett ljusgrej. Och sen så är det visst
en fisk där. Och den fisken som de jagar den här ljusgrejen på, det är en anglerfisk som det så fint heter. Asläskig. Och den har ett underbett om ni undrar. Prenormalt bett. Angel klass 3. Oh my god, så att jag har precis ihop tandvård med havsfiskar. Jag tycker lite synd om den här fisken för att jag tycker inte att den är särskilt vacker, utan jag tycker att detta ser ut som ett lik i havet och jag tycker den är läskig, så att jag hade dött om jag mötte en sån här. Och fisken har ett väldigt konstigt namn, måste jag säga. Den heter Funfin Sea Devil. I get the world. Detta är en sjurygg, tror jag det uttalas. Jag tycker att den här ser ut som en groda. Typ som har parat sig med en fisk. Alla de här djuren har parat sig med riktiga andra djur. Men det är ju typ så. Och den sista fisken, eller havsdjuret som vi ska snacka om idag, är den här. Det här är en fisk som kallas för Oridori. Och ja, i texten under den här fisken så stod det att den har ett litet udda utseende. Och om den här har ett udda utseende, vad hade då den innan det här? Hörrni, det var vad jag hade att bjuda på idag. Det här var alltså de 13 mest udda och konstiga havsdjuren som finns i våra vatten idag. Och ja, jag håller med. De är lite udda och de är lite konstiga. Hörrni, hade ni koll på någon av de här havsdjuren? Det hade i alla fall inte jag. Mer än de där två. En tack vare en Disneyfilm och en annan tack vare någonting. Men hörni, tusen tack för att ni kollade på dagens video. Glöm nu som sagt inte att trycka på tummen upp om ni tyckte om videon och prenumerera på min kanal, för då blir jag superglad. I love you all. Vi ses igen redan på fredag. Mwah, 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 mwah. Puss. Och sen får ni dela min kanal också. Det går faktiskt jättebra.